Sången den går från högra sitt till våren stå. Vinna eller försvinna, ja, det är de enkla förutsättningarna för hemmalaget Malmö Redhawks när vi öppnar upp dörren till den fjärde SM-semifinalen mellan just Malmö och Växjö. Redhawks ringer för Josefsson, räddning Gunnarsson. Jättebra räddning av Gunnarsson där som det finns inte blir rätt någon ledning för Växjö här som just nu ser väldigt dominanta ut. Pettersson spelar för Rasmussen som lägger in i mitten. Och då har Växjö gjort matchens första mål. Brandon Shinimin i nummer ett överläge. Audun, Nils Andersson inne i vänsterbacksläge nu. Och så kommer en ny utvisning. Rahimi kommer att åka ut. Hej Rahimi! Rahimi åker! En tekning, är det Rekkjärni? Nils Andersson skjuter, träffar inte mål. Långt därifrån, Rekkjärni tar hand om det här. Det är fyra utomspelare strax nu. Här kommer Rekkjärni bakom ryggen för Nils Andersson. Skjut mål! Bunden tekning och här kommer ett jätteläge för Rekkjärni. Och då klarar fast Nils Andersson och då klarar fast. Men nu är han liggande på ryggen. Den där tar i masken. Det är avblåst. Ser det här, jättebra räddning första läget. Kommer ut rejält bra, täcker av. Helt strålande där. Sen är Händemark där fram. Sen ser vi här hur han ramlar, va? Viktor Andrén, 24 år gammal. Från Mariestad ursprungligen. Gör sig redo för att hoppa in. Storm stoppar på nytt. Högberg, där kommer ett skott från Saar. Är turen så när här uppe för varv. Väldigt snabbt ut med vänster benskydd där Andrén som får göra sin vassaste räddning sen han fick hoppa in här. Kommer Sylvegård. Sylvegård skjuter och det är i ramen. Ja, men vi vill ju böka och stöka lite utan att, att vi tappar fokus. Och, jag tror vi har fått dem lite frustrerade i alla fall. Ja, men börja med fast situationen. Hur upplevde du det? Nej, inget speciellt. Han söker upp mig och får han, vill han göra det så, så får han göra om han vill. Kejlof tar den, lägger ner den för Andy Mealy som har med sig Kinnemin, skjuter själv och Gunnarsson har problemen tar den. Vi höjer rösten när vi får ett sånt här avslut. Det här är från Harry där borta på kanten här. Titta, hans vänster öga härifrån sett. Säger lite grann om chanserna. 2-28 kvar, nummer ett överläge för Malmö. Vilket läge för hemmalaget att reducera i semifinalserien. Rekkjärni. Spelar för Storm. Storm för Olofsson som skjuter. Där det händer Mark framför kassen. Andrén, har han ändå det göra? Här får de ett spel över central mittlinjen där. Centralt och skapar i alla fall lite oro. Här är Martinsson på nytt med en brytning och fixar dessutom en utvisning i den där närkampen med Rekkjärni. Ja, där kommer upp med klubban där. Brett Rekkjärni, så inget att prata om. Hemmemorn jobbar hårt mot Joel Persson. Pucken studsar fram till Kinnemin som spelar vidare för Pettersson. Så rundar kassen! Avgör! Vilket mål av Elias Pettersson! Och Växjö är i SM-final i ishockey. Avgör mot Malmö, vinner serien 4-0. Och det var en avslutning det. Vilken kyla pojken har! Jag frågar bara, vad håller du på med? Vilket jäkla mål. Jag missar många lägen på matchen så att jag sparar ett rätt läge. Vad tänkte du när du fick pucken? Först jag tänker att jag har mycket tid om jag får den. Sen så ser jag att Gunnarsson i mål kommer ut hårt på mig. Försöka bolla i den, lägga in den på kassor och det är kämpa.